Steg 1. Böj benen till en cirka 90 graders vinkel. Steg 2. Luta dig lätt framåt mot saken du hoppar till. Samtidigt drar bak armarna för att förbereda dig för hoppet. Steg 3. Hoppa av med båda benen och dra armarna med så mycket kraft du kan. Vinkeln du kastar dina armar och lutar din kropp är avgörande för hur långt och högt du hoppar. Steg 4. Dra benen uppåt så får du höjd i hoppet. Steg 5. Titta på landningen under hela hoppet. Landa med framfoten på föremålet och hoppa till. Använd knäna för att dämpa. Kom ihåg att öva. Och innan du tar precisionshoppet i högre höjder, se till att kunna din sak.